Existens och fenomenologi utifrån varat och tiden. Varat och tiden som jag har kopierat upp mot er i den här svenska utgåvan översatt av Rickard Mats. Är det någon som har läst någon annan utgåva än det som jag skickar ut? Okej. Okay. Det finns en nyare översättning som sägs vara bättre men jag har inte läst den. Då heter den Vara och tid. Om man då vill så finns ju den tyska versionen som finns i massa olika upplagor. Den här har jag köpt från något antikvariat i Tyskland. Och det som jag också skickade ut till er är då fotnoterna som hamnar på slutet i den här boken. Därför skickar jag ut dem som en pdf så att ni kan se dem. Om man läser de här så är de i botten sådär, så det är lite lättare att hänga med i den här texten. Så varför ska vi då ha vara och tid här? Och vara och tid är någonting som är, jag kommer liksom göra en läsning här ur ett vetenskapsteoretiskt perspektiv. Det finns många perspektiv man kan göra på detta. Det här är ju ändå en av 1900-talets stora filosofiska verk. Så det finns väldigt mycket man kan prata om när det kommer till Sein und Zeit och vara och tid. Men jag ska fokusera på de vetenskapliga frågeställningarna och försöka ta oss fram till vad Heidegger menar med fenomenologi och hermeneutik. Så hermeneutik talade vi om förra gången och hermeneutik dyker upp här som en slags metod för tolkning i vara och tid. Och det är dit vi ska landa. Men innan man landar där så i de här första 7 paragraferna i vara och tid som vi har så görs det en hel del så att säga förarbete. Och man kan bara säga någonting om liksom det här problemet som Heidegger ställer här på tidigt 1900-tal. Heidegger är samtida med andra teoretiker här som också talar om samma saker, grundfrågor här då. Till exempel, vad är tid, vad är materia, vad är icke-materia, vad är den vetenskapliga metoden och så vidare. Vi har sådana som figurer som är ganska samtida här, som till exempel Albert Einstein, Henri Bergson, som jag skriver en bok här, Tiden och fria viljan, lite tidigare än vårat i tiden. Sen så har vi det som vi vetenskapsteoretiker ofta har som grunden för den positivistiska vetenskapsteorin, Carnap. Här finns också Cassirer, Whitehead med flera. Som alla så att säga ställer de här frågorna. Vad är tiden? Vad är materia? Vad går gränsen mellan materia, icke-materia och så vidare? Och samma frågor finns då i Heideggers vara och tid. Och då relevansen för humanioras vetenskapsteori är ju att vad Heidegger gör i den här boken är att han vidareutvecklar 2 stycken stora humanistiska paradigm. Man kan inte säga att han grundlägger dem, men däremot så vidareutvecklas de på ett speciellt sätt. Alltså fenomenologi och hermeneutik. Fenomenologi brukar vi säga grundas i Husserl som är Heideggers lärare. Och hermeneutikens klassiker har vi redan gått igenom med Schleiermacher, Dilthey. Och sedan hade vi en text av Gadamer. Och Gadamer ligger då efter Heidegger. Och vi kommer snart se varför Gadamer tänker sig historiskhet, verkningshistoria, tolkningshorisont och så vidare. Varifrån han har fått de här idéerna för att de grundläggs i den här boken. Vara och tid. Och jag tänkte så här att det här är lite så okonventionellt mot vad jag brukar föreläsa och prata om de här sakerna. Men jag tänkte att jag ska gå igenom då paragraf för paragraf. Så den här boken är indelad i kapitel och delar och så vidare i de här stora huvuddragen. Och sedan så finns det så att säga paragraf 1, 2, 3, 4 hela vägen till. Den här hamnar på paragraf 40, 50 någonting och sedan så finns det en del 2 också. Och varje sån här paragraf behandlar ett problem eller ett begrepp kan man säga. Och det gör att man kan följa Heideggers disposition här och prata om paragraf för paragraf. Det är någonting som är lite tacksamt när man ska navigera den här texten som annars är ganska svårnavigerad eftersom den är full med massa begrepp här som inte finns på så många andra ställen. Så jag kommer använda paragraferna här.
för att vi ska liksom sådär. Och jag har tänkt att jag summerar det som är det viktigaste ur varje paragraf. Men inte bara det som är det viktigaste, för att vad som är viktigast, det kan man ju ha olika åsikter om. Utan det som är mest vetenskapsteoretiskt viktigt. Sen så kan man göra, som jag sa innan, andra läsningar av detta. Okej, nu har vi ljud här. Det är många ljud här inne. Så den första paragrafen, den öppnar upp med att då liksom definiera vad det är som är det stora problemet. Det stora problemet, enligt Heidegger, är att frågan om varat, alltså det som är sein, har fallit i glömska. Och den har fallit i glömska av en massa olika orsaker. Men framförallt då så har man inom filosofin sett frågan om vad som är och att någonting är, det vill säga något så att säga vara, har varit en överflödig fråga. Och den har varit överflödig på grund av olika saker. För det första så har det varit en väldigt allmän fråga. Alltså varje gång vi försöker nå kunskap om någonting så försöker vi nå kunskap om någonting som är. Det vill säga, vi, när vi undersöker, framförallt inom de moderna vetenskaperna, så undersöker vi olika saker i världen. Vi kan undersöka träden här ute, vi kan undersöka trafiken, vi kan undersöka människorna som passerar, vi kan undersöka bord och stolar och så vidare. Så vi är hela tiden upptagna med att det finns en mångfald av saker att undersöka. Men vi behöver inte fråga någonting om att de är. Vi behöver inte ifrågasätta detta, att de är där. Vi ser att skogen är där borta, människorna passerar, de är redan. Det är en oviktig fråga att de är. Och därför så ställer vi istället då frågan så här, vad är den här människan och den här människan? Det vill säga vi ställer frågan till sakernas mångfald i världen snarare om än varför de är här eller hur de är eller att de är överhuvudtaget. Sen då, detta leder till en annan utav tre fördomar här som är bara att det är odefinierat eftersom det är allmänt. Det vill säga, det allmänheten är att ja, men, trädet där ute är på samma sätt som den här människan som passerar det är. På samma sätt som vi är här och så vidare. Det är ett extremt allmänt begrepp. Det finns ingen skillnad på, vi vet att trädet kanske är på ett annat sätt eller olika andra egenskaper. Men på samma sätt, trädet är, på samma sätt som människan är, det är någonting som existerar i världen. Och därför då så har man då liksom satt den här frågan åt sidan för att det finns liksom ingen differentiering att vara är någonting helt allmänt. Den här boken är på bordet och jag är på golvet. Äret är detsamma. Är ni med? Och sedan då en tredje fördom mot bara begreppet och varför man har glömt bort den här frågan inom filosofin är då att det är så självklart att någonting är. Himlen är blå är exemplet som Heidegger ger här. Jag är glad, humanisten är nybyggt och så vidare. Det är sådana här självklarheter som vi hela tiden kan säga. Det finns en slags vardaglighet i att någonting är. Vad som inte är så vardagligt är sådana saker som inte är eller när någonting är på ett konstigt sätt. Men i vårt språk och i vårt medvetande och i vårt tänkande så tänker vi oss att det är självklart att saker och ting bara kan vara. Det är inget konstigt med det. Men det här då tar Heidegger som utgångspunkt för att här har vi missat lite grejer och det här får oss jättestora konsekvenser. Både för hur vi ska veta någonting om världen men också hur vi ska förstå vad världen, hur den är uppbyggd och så vidare. Det är inte så enkelt som att vi bara kan ta för givet att himlen är blå och sedan nöja oss där. Utan vi måste ställa frågan, vad är det, vad innebär det att himlen är någonting överhuvudtaget? Att den är blå, att den är någonting för mig, att den är någonting för dig, att den är någonting för oss som mänsklighet och kultur och så vidare. Så därför måste vi då liksom öppna den här frågan om vara. Paragraf nummer 2 heter då, okej, så hur ska vi då ställa den här frågan? Och den heter då alltså vara-frågans formella struktur. Och då så får vi det första liksom, problemet här. Att fråga efter varat inbegriper redan att den som frågar är. Det här är en slags reflexivitet som vi också hittade i Gadamers hermeneutik. Så att
När jag ställer frågan om varat så finns jag ju redan till. Det gäller det, liksom det tänkande subjektet. Vi som så här ställer den här frågan måste hamna genast i det här cirkelproblemet att vi kan liksom inte vara utanför det som är. Vi kan inte hitta någon så här konstig position av intetvarahet eller liksom av total neutralitet utanför allting som är. Eftersom vi som tänkande människor är ju redan till. Vi finns redan till. Vi är så att säga redan där som frågan måste ställas. Vi är på samma plats som frågan måste ställas. Eller hur? Det här är ganska... På ett sätt när man säger det här så här enkelt så är det ju liksom lite så att vår kultur är väldigt reflexiv redan som den är. Varje gång vi så här tänker att vi ska skriva någonting eller säga någonting eller tänka någonting så tänker vi ju alltid på oss själva, speciellt i den här liksom individualiserade millenniumkulturen som vi befinner oss i, så är det egentligen okonstigt. Men när Heidegger liksom presenterar det här på tidigt 1900-tal så finns ju fortfarande väldigt starka strömningar inom filosofin om att det handlar om att vara distansierad, opartisk, neutral inför sin fråga och så vidare. Så på ett sätt så är det här en idé som också går emot mycket av till exempel det positivistiska idealet eller inom filosofin där man tänker sig att tanken är neutral i förhållande till världen. Men det säger Heidegger, så kan det inte vara eftersom den som tänker finns redan till. Det vill säga, å ena sidan då, på ett enkelt sätt, så är vi så att säga genomsyrade av traderade teorier och meningar och varat när vi ställer en fråga. Det vill säga, jag har en historia, en förståelse av någonting, en del av en kultur eller vad man ska kalla det som är fylld av traderade teorier om hur saker och ting är beskaffade. Och där det är jag redan genomsyrad av. Och då så att säga är jag det på ett ganska oreflekterat sätt menar jag det. Det vill säga vad de här meningsstrukturerna som är redan en del av mig, min förförståelse, jag kallar hermeneutikerna för, inom mera modern filosofi och teoriskt här kallar man det för min subjektsposition eller min situerade kunskap och så vidare. Så det här är heller ingenting som idag känns särskilt provocerande. Men för Heidegger då så menar han inte bara det att vi har en massa historia och traderade teorier i oss utan att en aspekt av att så att säga finnas till är att vi gömmer de här för oss själva. Vi reflekterar inte över dem. De är för oss förborgade. Det blir liksom det här lite mer ålderdomliga sättet att uttrycka det på. Så när jag går ut och ska tänka någonting så har jag redan med mig ett bagage av idéer och tankar och sådana saker. Jag är redan liksom förinställd på hur världen är beskaffad och så vidare. Så här måste vi göra för att kunna bara gå på gatan, så måste vi så att säga ha en massa idéer om att asfalten under mina ben, den finns till här. Om jag springer så blir jag andfådd, om det kommer en bil och så vidare. Alla de här sakerna har vi så att säga i oss när vi går på gatan. Och vi ställer liksom inte ifrågasätter inte detta i våra vardagsliv. Så att de är så att säga för oss förborgare. Det är kanske en lite förenkling av vad som sägs här, men jag tänker att ibland får man förenkla för att komma framåt i de här texterna. Paragraf, ja. Tycker han att det är någonting som man bör ta reda på eller så här, lägga ljuset på något sätt det som är förborgat, eller är det lönlöst? Det är det som är den svåra uppgiften, men det är det som är den viktiga uppgiften, att ta reda på just detta. Och det är det som sedan leder honom fram lite längre fram till att försöka systematisera just, att liksom ställa och ifrågasätta detta. Och det är det som den fenomenologiska och hermeneutiska metoden ska hjälpa oss med att göra. Så det är helt korrekt. Men vi är för det mesta helt utelämnade till det, och det är inte så mycket vi kan göra någonting åt det. Men genom filosofin så kan vi börja ställa de här frågorna. Och man skulle kunna säga att det här är liksom en metod i att vara liksom lite självkritisk mot vad det är för tankar och idéer som vi har och tar för givna.
Och det, men det är någonting som är liksom så svårt att vi måste ha liksom en metod för det, en filosofisk metod. Och det här då är ju inte helt lätt att hitta liksom ett bra språk eller bra begreppsapparat för att göra. Att så att säga ställa frågan till oss själva om vad det är som vi tar för givet i den mest grundläggande meningen. Att vara någon som försöker tänka någonting som samtidigt är. Då menar Heidegger, för detta så behöver vi liksom något av ett nytt, en ny begreppsapparat här. Och den begreppsapparaten, det är den som då många upplever att vara ganska obskyr och ganska svårgenomtränglig. Men Heidegger menar att vi måste nu ta det och göra det lite svårt här eftersom det är en så svår fråga. En fråga som liksom vi har dolt för oss själva under så lång tid. Och det är därför som vi behöver alla de här nya begreppen. Och vi måste också liksom nästan ha ett nytt språk för att kunna ställa den här frågan på ett nytt sätt. Det kan man ju säga sen nu ifrågasätta. Idag så står vi ju här på 2000-talet och har en massa nya smarta begrepp som kan ställa den här frågan på olika sätt. Men för Heidegger så fanns det inte, menar han då, någon bra begreppsapparat tillgänglig här. Så det som då paragraf 3 heter är vara frågans ontologiska förrangsställning. Och med ontologisk här menar Heidegger lite speciella saker. Så för att förklara detta då så menar Heidegger att de vanliga vetenskaperna, alltså historia, biologi, språkvetenskap eller vad det nu kan vara, kemi, har tagit en massa saker för givna och måste göra det också. Till exempel då sådana här storheter som vi har i vårt sätt att tänka och skapa kunskap om någonting. Vad är historien? Vad är natur? Vad är rummet? Vad är språket och så vidare? Vad är det som gör att vi kan tänka oss att där ute i skogen så börjar naturen, medan här någonstans här inne där vi talar och tänker och använder oss av en massa teknologier, allt från bord och stolar till datorer och kameror och så vidare. Det kallar vi för kulturen. Och vad är det som skiljer mig som människa här från teknik? Var någonstans går gränsen? Är det vid mina kläder här? Eller är det när jag har ätit en huvudvärkstablett eller någonting sånt där? Var går gränsen mellan människa och teknik till exempel? De här sakerna då har vi tagit för givna inom de vanliga vetenskaperna. Biologi, kemi, fysik, linguistik, litteraturvetenskap eller vad man kan kalla det. Och detta kallar Heidegger för sakområdenas fixering. Så ett sätt att tänka på detta är att liksom anledningen till att vi kan skilja biologi från kemi är att man i de här disciplinerna så att säga har fixerat sina sakområden. Så en biolog idag vet att man ska undersöka DNA och man ska titta på liksom olika mekanismer utifrån evolutionsteorin. Vi har fixerat frågan om liv genom modern biologi. Vi har fixerat frågan om vad det innebär att vara, om hur historien har fortlöpt genom ett antal antaganden om hur historiska processer går till och så vidare. Så det kallar Heidegger för sakområdenas fixering. Men det är inte alltid så att allting är fixerat, utan när vetenskaperna ibland hamnar i en kris så får de sina grundbegrepp ifrågasatta. Så det vill säga, vad är det egentligen som vi tillfrågar? Vad är det som vi har fixerat här? Så till exempel då ett sånt här uppenbart stort paradigmskifte sker när vi går från Carl von Linnés biologi till Darwin och Cuvier och så vidare som vi var inne på förra föreläsningen. Att vi helt plötsligt måste kasta om vad grunden för liv är överhuvudtaget med liksom den moderna evolutionsteorin. Då helt plötsligt får livet en dynamik och en föränderlighet och anpassning efter olika villkor och så vidare. Så, och samma sak, detta skrivs ju i princip när fysiken är en av sina största kriser som någonsin har funnits och som vi fortfarande känner efterdyningen av idag. Det vill säga när vi går från Newton till Einstein och vi börjar ifrågasätta sådana saker som att är verkligen tiden konstant?
Är verkligen ljusets hastighet konstant? Är verkligen, vad är relationen mellan materia och gravitation till exempel? De här sakerna är ju helt uppe och bollas som en pingpongmatch på tidigt 1900-tal. Och saker och ting står och liksom skallrar inom fysiken. Och då så liksom måste vetenskaperna som tidigare har blivit så fixerade ställa de här frågorna. Vad är rummet? Vad är tiden? Vad är livet? Vad är språket? Och så vidare. Samma sak inträffar under liksom 1800-talet när man upptäcker så att säga vissa strukturer i sanskrit och man hittar olika typer av liksom släktskap mellan språkstammar, indoeuropeiska, semitiska språk och så vidare, och man ser liksom processer att det är våra moderna språk här kommer ur ett mera urtypiskt språk som här kan härledas till sanskrit till exempel. Här finns det många moderna paralleller, men de till exempel då till Thomas Kuhns De vetenskapliga revolutionens struktur som kommer långt senare på 60-talet. Så med ontologisk och, så menar Heidegger här att det som föregår vetenskaperna, de här grundbegreppen som gör det möjligt sen att forska. Så vi behöver ett grundbegrepp om till exempel liv och tid för att vi ska kunna ha modern molekylärbiologi. Vi behöver grundbegrepp om till exempel gravitation, ljusets konstanta hastighet och någonting annat för att få relativitetsteorin till exempel. Det är det som är de ontologiska, det som föregår den vanliga forskningen, det som föregår den här fixeringen av tänkandet. Okej, så det här är inte så jättekonstigt egentligen. Det här är det någonting som också är ganska så kanoniserat idag, det vill säga att forskningen och vetenskaperna arbetar inom sådana här liksom upparbetade spår och att man har grundbegrepp som man fixerar. Det är en helt vad ska man säga, oproblematisk ståndpunkt idag. Men även här då så är liksom Heidegger lite radikal här i att tänka att det finns någonting då som vi måste så att säga ställa ifrågasätta på något sätt. Så att när vi helt plötsligt vet saker och ting på ett helt nytt sätt så måste vi fråga vad är det som har förändrats här i liksom, sättet som vi tänker på, och det kallar de då liksom, den ontologiska processen. Och det hade ju varit bra om det bara hade stannat där, men så kommer Heidegger och introducerar ett till begrepp här som inte är alls lika vanligt som ontologisk, där han talar om varafrågans ontiska förrangsställning. Så, och detta begrepp behöver Heidegger för att säga hur kommer det sig att olika ontologier, olika grundbegrepp och så vidare kan förändras över tid? Vad är det som gör det möjligt egentligen? Och då menar han att det finns en annan aspekt utav det som kallas för existensen, det vill säga att vara, som så att säga kallas för den ontiska föreställningen. Så han menar då att de här ontologierna, det är inte det enda möjliga sättet att vara på. Och på liksom tidigt 1900-tal, under 1800-talet, så har liksom verkligen vetenskaperna blivit det bästa sättet att veta någonting på. Vardagskunskaper, religion och så vidare, poesi. Det är allting där det är underställt vetenskaperna. Vetenskaperna är så att säga kungsvägen till sanningen. Men det ifrågasätter Heidegger och säger att okej, så här fungerar vetenskaperna. De har sina grundbegrepp, de fixerar dem och så vidare. Men det är inte den enda möjliga vararten. Det är inte det enda sättet att veta någonting om vad det innebär att vara i världen. Utan det finns en massa andra vararter som vi måste så att säga också beakta. Och då kommer så att säga nästa begrepp här som är tillvaron. Och nu kanske jag ska säga någonting på tavlan här också så att vi har det här i huvudet. Så att varat, vara, sein,
Och senast har vi tillvaro. Dasein. Att vara till tillvaron, det är samma sak som det som vi kan kalla för existens. Och det är det som så att säga händer nu. Jag existerar i världen. Det är min tillvaro. Just nu så är jag här bland er och jag pratar med er, eller pratar till er kanske jag gör just nu, för att det är ganska mycket monolog. Det är så att säga, jag existerar. Och detta gör jag i en slags relation till varat. Som är den här liksom sättet som världen är på. Så här kommer ett citat. Själva det vara till vilken tillvaron kan förhålla sig på ett eller annat sätt kallar vi existens. Så nu existerar jag här och jag kan göra det på ett eller ett annat sätt i förhållande till världen. Så här får man inte göra, men man kan kalla detta för värld, det vill säga varat, värld. Så att jag existerar i världen, det är det som är den här relationen mellan vara och tillvaro, sein, dasein, det vill säga vid en massa givna individuerade tillfällen så existerar vi på lite olika sätt. Även om vi delar en massa saker här som förenar oss i existensen. Vi delar samma språk, vi befinner oss på samma ställe ungefär. Inte i livet, för det låter lite så här kvällstidningsexistentialism. Men vi är inte så olika. Vi förhåller oss till samma värld, men vi gör det på lite olika sätt. Just nu så har vi liksom, var och en av oss har så att säga lite olika existenser. Vi lever ändå varsin individuerad tillvaro, eller hur? Jag och Niklas här är ju inte samma. Det är någonting som skiljer oss åt, så att säga. Så att tillvaron är individuerad, en slags individuell existensupplevelse av att vara i världen. Och nästa citat som jag tar upp här. Tillvaron förstår sig själv utifrån sin existens. Alltså möjligheten för tillvaron själv att vara sig själv eller att inte vara det. Det här blir lite så här. Så när vi existerar så gör vi det i förhållande till vår egen existens. Det vill säga vi är medvetna om att vi är här och existerar just nu. Så jag är medveten om att jag står här och att jag måste förhålla mig. Jag är så att säga, måste kunna reflektera min egen existens lite då och då. Samtidigt som jag är det så måste jag existera i så att säga en delad existens. Jag skulle kunna byta här nu och prata ett språk som inte ni förstår eller någonting sånt här. Jag delar min existens genom att jag kan liksom reflektera mig i er och så vidare. Men mitt existerande här i världen springer liksom ur att jag står här och lever och talar och rör på mig och så vidare. Så jag kan bara förstå mig själv utifrån min egen existens. Jag kan inte ha mitt förnuft kan inte placeras 10 meter bort där och förstå mig på utifrån någonting annat. Jag är liksom fångad i min egen existens. Så att jag kan inte liksom hitta en utanför position som är neutral där jag kan betrakta mig själv. Det finns ju någon som typ så här har legat inför döden och sen så ser de sig själva utifrån någonting där. Det är någon som är konstig hallucination. Men det där är ingenting som är tillgängligt för mig och min kunskap att hitta en position utanför mig själv. Jag måste tänka med ursprung i min egen existens. Skulle just fråga det där om utanför kroppen upplevelser för att hur det hänger ihop. För det är ju upplevelsen av att befinna sig i sin kropp kan man ju lura genom att liksom lura vissa sinnesupplevelser till att få hjärnan att säga att nej, jag står där borta. Ja. Men alltså,
i verkligheten så är man ju i sin kropp fortfarande, vänta, så, ja. Hur hänger medveten ihop med hela den här biten? Det är väl en, kanske en annan fråga. Ja, frågan är om inte detta är ett sätt att uttrycka vad det innebär att vara medveten eller medvetandet som sådana. Men det är inte riktigt den, det begreppet i den här boken. Men här är vi inne på att det här är nästan synonymt med medvetande. Så jag kan ta liksom en konstig drog här, någon konstig svamp eller piller eller någonting som får mig att känna att jag ser mig själv utifrån så här. Eller jag kan ligga inför döden i någon slags koma och se mig själv utanför mig själv. Eller men, delta i ett experiment där man försöker flytta på ens perception av vad kroppen är och lyckas med det. Ja, precis. Men då skulle Heidegger svara att även det tänkandet, det vill säga om jag liksom tar en konstig svamp här nu och sen så ser jag mig själv utifrån, så sker det utifrån min egen existens. Sådär. Så att det finns ingen direkt, liksom, det finns poängen är, det finns ingen position utanför existensen att tänka ifrån. Vi är fångade i vår egen existens. Även om jag typ kan skriva ner min upplevelse så här på ett papper och sen så lägger det i ett kassaskåp. Och sen så 10 år senare så går jag och tittar på det, så har jag fortfarande inte varit utanför min egen existens på något sätt. Då. Nu släpper vi här. Så egentligen, och även om det vore så att vi faktiskt kan observera oss själva utifrån vår egen kropp, så inte det relevant, vi är fortfarande i existensen. Precis. Mm. Så liksom även den där känslan av att se sig själv utifrån sker ändå på premisserna av min egen existens. Mm. Mm. Men han pratar inte i termer av jag och sen jag ser mig själv, utan det är tillvagon där som är liksom det lägst grund. Så liksom tillvagon förstår sig själv utifrån sin existens, och då menar han ens egen tillvaro, eller liksom... Ja, det är delvis... Alltså här kan man förstå på lite olika sätt. Det kommer, längre fram så kommer det mera liksom avancerade begrepp för liksom att... vad innebär en jag-upplevelse och hur kan jag förstå mig själv som individ? Det är det som kallas för egentlighet eller eigentlichkeit. Det vill säga att vara sig själv i sin egen. Och vägen dit går delvis via detta. Men detta är, tillvaron är både så att säga en slags delad upplevelse av att existera. Den som jag delar med er andra genom att vara en del av ett samhälle, skulle man kunna säga i modern mening. Eller att jag har, det finns en massa saker i mig som inte är mina egna. Till exempel språket svenska som jag talar nu är ju inte mitt, utan det är någonting som vi delar. Annars så skulle det vara obegripligt, det finns inget individuellt språk och så vidare. Men däremot så finns det en väg att uppleva sig själv, det vill säga att se tillvaron på ett egentligt sätt. Och egentligt är ju, eller autentiskt. Och så tar man liksom egen egentligt här, inte liksom så här, att den individuerade eller privativa upplevelsen att, som jag har med mig själv bara, och där jag så att säga... ibland åtminstone kan tänka mig att det finns någon autentisk kärna i mig själv eller någonting. Det är någonting som är väldigt svårt att uppnå, eftersom vi alltid måste filtrera oss genom alla de här kollektiva sakerna, så som språket och tänkandet och sånt som vi delar med våra medmänniskor i ett samhälle. Och det finns aldrig någon egentlig egen upplevelse som vi har liksom tillgång till. På samma sätt som det inte finns en utanförposition, så finns det heller inte så att vi har tillgång till oss själva som individer på en direkt, oförmedlat eller omedierat sätt. Utan vi måste alltid tänka oss själva genom det som är hos de andra. Det är också det som blir lite Sartres idé där sen, att det är liksom... vi kan inte förstå oss själva autentiskt eftersom allting annat, alla andra människor är där och ställer till det och färgar bilden av mig själv så här. Då går det ju inte renodla tillvaron eller varat egentligen. Det är väldigt svårt. Alltså vi kan varken se oss själva i någon, enligt Heidegger då, i någon autentisk perfekt ideal version. Vi har inte tillgång till oss själva på ett liksom oförmedlat sätt.
Vi har heller inte tillgång till världen på ett oförmedlat sätt, eftersom vi måste hela tiden ta oss igenom alla de här kollektiva sätten att tänka och tala och minnas och alla sådana saker då. Även vårt minne av historien kan vi inte heller ha en oförmedlad eller objektiv eller enskild tillgång till, eftersom den måste också gå igenom den här processen. Mm. Kan man också betrakta våra sinnens begränsningar som någonting som hindrar oss från att, så att säga, uppleva den riktiga världen? Alltså typ att vi ser inte riktigt alla färger eller känner alla dotter och sådana saker. Det är också den kategorin. Typ. Den tanken är lite nedtonad hos Heidegger, eftersom han tänker sig att det här med sinnenas exakta, liksom, kan jag registrera färger eller höra alla frekvenser och så vidare. Det är någonting som han ser ganska mycket som en naturvetenskaplig problemställning, eller någonting som är blir ett problem bara för vissa vetenskaper och sådana saker. Jag vet inte, nu minns inte jag hela den här boken, och vet inte om det finns en sån diskussion, men Lopontyj skulle nog säga det. Men Lopontyj skulle kanske säga det, ja, precis. Där kommer det här, det blir mycket mer med perception, ja. Perception och kropp och sådana saker. Mycket mer uttalat i Lopontyj än vad det är hos Heidegger. Men vi kommer till. För Heidegger så är alltid den här med liksom perception, den rena perceptionen, eller det vill säga att överföra så att säga data från världen till sinnena som sedan kan liksom registreras och så vidare. Det är ett problem som Heidegger alltid är inbäddat i, att vi i någon mening måste tänka och förhålla oss till det. Så att han är mer på den här existentiella nivån än på den perceptuella nivån, eller vad vi kan kalla det här. Men det är givetvis en komponent i detta. Jag tror att det finns en diskussion längre fram i den här boken om det, men jag minns inte, jag kommer sällan längre än liksom paragraf 10 eller någonting när jag läser. Jag får alltid börja om. Så här. Så helt enkelt så är vi förprogrammerade från början, och det programdatat vi har är det som gör hur vi upplever eller tar beslut eller upplever tillvaro och varat. Och förprogrammerad, då det begreppet som Heidegger använder som är för att säga detta är att vi är kastade in i tillvaron. Kastadhet. Som, det vill säga, vi är så att säga kastade in i tillvaron, vilket gör att vi har liksom inte haft något val här att välja vilken värld eller vilken existens vi ska så att säga bli en del av, utan vi bara råkar befinna oss här och nu i den här tiden, i den här kulturen, i den här sättet att vara på, och det är det som gör oss programmerade. Eftersom vi har liksom inte haft något val. Vi har bara blivit som vi har blivit. Och det är sällan som vi verkligen ifrågasätter detta. Så när vi går och köper en kopp kaffe så gör vi det så som alla andra gör det. Eftersom vi är liksom inkastade här och vi kan inte, så att säga, vi har inte valt det här sättet att vara på. Så det här då är så att säga Heideggers sätt att säga att bortom de här ontologierna där vi fixerar världen på ett strukturerat sätt som vi gör inom vetenskaperna och inom den mer systematiska kunskapssökandet, så finns det också en slags relation till världen som då Heidegger kallar för existens. Och den här, vad alla andra har gjort, om man säger så, inom filosofin och inom vetenskaperna, är att sätta den här vetenskapliga först och säga att det där är kungsvägen till sanningen. Vi strukturerar världen på ett förnuftigt sätt med olika ontologier. Vi säger vad som är vad i världen. Men Heidegger menar, innan det ens är möjligt att göra så har vi den här förhållandet, det här ontiska förhållandet. Det ontiska föregår ontologierna. Vår inkastadhet här och våran, liksom, att vi är insnärjda i ett glapp här mellan världen och vår existens. Det är det som kommer först. Inte det här vetenskapliga tänkandet, inte ontologierna, utan för ontologierna så kommer det här förteoretiska, ontiska förhållandet till världen. Så
En sak som man kan säga för att uppsummera, det här är bara 4 paragrafer, och det här är extremt mycket som avhandlas på en väldigt kort tid. Det är att göra den här uppsummeringen, det vill säga så vi har den ontiska, existentiella, så att säga, sättet som vi är inkastade i världen på. Och sedan så har vi den ontologiska eller kategoriska vetenskapliga förståelsen av världen. Där den ontiska existentiella, det som också kallas för existentialerna i världen, föregår den ontologiska, kategoriska eller kategoriala, så att säga, förståelsen av världen. Så det här är en uppdelning man kan göra, och det här blir då väldigt spännande sen när vi tänker att detta har för liksom konsekvens för hur vi ska tolka och förstå världen på. Uppsummering 2 är att då den här varat, sein, här nere, det som vi kan kalla för världen, även om världen är ett mer laddat begrepp kanske, befinner sig då i relation till tillvaron, Dasein, och att vara den här världen, det görs då möjligt här. Här skjuts ju då in ett annat begrepp, det är varat och tiden, eller vara och tid, är tidsligheten. Så för mig, mitt sätt att när jag existerar i världen, så förlöper världen också tidsligt för mig. Det finns en början och ett slut på allting. Världen är inte en fryst, vad ska man säga. Världen är inte ett stillastående fryst i tiden, utan det är alltid någonting som så att säga utspelar sig i tiden. Jag lär mig saker, jag kan så att säga, det finns en massa processer som händer. Och det är det som gör då att den här tillvaron, existensen, också får en historiskhet, vilket jag kommer till om en liten stund. Oj, vad lång tid allting detta tar. Får jag prata fortare så finns ju det här på video sen, för att vi ska kunna hinna någonstans idag. Paragraf 5. Ontologisk analytik av tillvaron såsom friläggning av horisonten för en tolkning av varans generella mening. Här känner ni igen olika begrepp från Gadamer, eller hur? Så friläggning av horisonter, horisontsammansmältning, man talar om liksom kunskapens horisonter för en tolkning av varans generella mening. Och nu förenklar jag den här paragrafen väldigt mycket här, men det som Harry säger här är att okej, så det här med existensen och allting där, det har vi ändå försökt förstå på en massa olika sätt. Jag är ju inte helt ute med att komma på någonting helt nytt här, att vi existerar i världen. För det är någonting som både diktningen och konsten och antropologin och historien och så vidare har ju försökt att förstå det här förhållandet sedan urminnes tider. Och urminnes tider för Heidegger i grekerna, det var då som historien började. Men så vi har liksom en andra sätt att försöka förstå det här på. Men det som Heidegger då menar är att diktningen och historien och så vidare, man har valt ut bara vissa aspekter utav verkligheten. Diktningen talar om vissa speciella erfarenheter såsom den liksom euforiska kärleken eller den fatala ångesten inför döden och så vidare, olika extrempunkter och så vidare. Heidegger menar då att vi måste hitta tillbaka till fenomenen i deras genomsnittliga alldaglighet. Det här är ett lite konstigt begrepp, men vi existerar och vi gör det så att säga hela tiden, och det som egentligen är viktiga här är inte de här tillfällena utav euforisk kärlek eller dödsångest eller vad det nu kan vara, utan det finns en slags genomsnittlig alldaglighet, och den har konsekvenser för tänkandet. Det är inte bara de här tillfälliga blixtrarna av genius eller tillfälliga insikterna som kastar om allting vi vet och sådana saker, utan det finns en slags genomsnittlig alldaglighet som är väldigt viktig. Och detta är så viktigt då, så att det är det som är så att säga varats mening, för det vi kallar för tillvaro. Det vill säga, tidsligheten är varats mening. Det vill säga att världen fortskrider, att vi har ett minne där vi kan minnas saker, att vi har en historia, att vi har dessa traditioner, att vi har en idé om vad som händer i framtiden och så vidare. Det är det som gör det möjligt att existera på överhuvudtaget. Så här. Vi kan inte tänka oss att allting är fryst, utan
Samtidigt som vi förhåller oss till världen så gör vi det utifrån alla dessa traderade traditioner och så vidare. Vi har en historia, men vi gör det också för att vi har en uppfattning om vad som kommer hända i framtiden. Så det är det som ger tillvaron meningsfullhet. Varför står jag här och föreläser? Jo, det är för att den 25 får jag lön eller någonting sånt där. Eller så har jag en högre idé om att det här gör att vi kan tänka för tänkandet framåt eller någonting sånt där. Men det är ju oavsett vilket jag väljer här så är det en föreställning om framtiden. Och anledningen till att jag säger sakerna på just det här sättet är min historia och så vidare. Tidsligheten gör det möjligt att existera på ett meningsfullt sätt. Och detta gör då att... Här vänder sig, det här går jag förbi lite snabbare nu eftersom jag annars kommer inte ha tid för allt här. Men tidsligheten då, det är inte så som liksom någonting som är beroende av rummet, så som Bergson säger. Han vänder sig explicit mot Bergson här. Det är heller inte någonting som har att göra med fysik och sånt, så som Einstein är. Att tidsligheten är någonting som beror av hur fort någonting rör sig eller hur starkt ett gravitationsfält är. Det är inte på den nivån heller. Och det händer inte det här liksom klocktid, att just nu så tickar tiden framåt här en sekund åt gången. Det där är egentligen bara en slags mekanisering av tiden. Utan för Heidegger så är tiden och tidsligheten det som är varats horisont. Det som kollapsar dåtid, nutid, framtid. Så skapas enskilda händelser eller events i ett sånt där, som man sedan blir intressant inom filosofin. Det vill säga, det som skapar mening för mig här nu är så att säga det kollapsandet av dåtiden. Jag är nu, just nu i hela mitt huvud här, så är jag så att säga bestämd av min historia. Bestämd av min idé om framtiden, snart så är det kafferast eller någonting sånt där. Fast i en mera existentiell mening. Det är det som skapar liksom, så att säga, meningen i existensen. Är detta kollapsandet av att vi samtidigt är vår historia, vår framtid och vår nutid, så att säga. Detta gör att det kan kristallisera ut enskilda händelser vi är här just nu. Det är någonting som händer här på grund av att det är kollapsat. Och det är först sen i efterhand som vi kan säga att detta hände för en vecka sedan, detta hände för 2000 år sedan, så skrevs detta. Då har vi så att säga externaliserat, eller vi har tänkt liksom, vi har fixerat historien så som kronologi. Vi kan också säga att budgeten visar på ett underskott, att nästa år så går Sverige minus 5 miljarder eller någonting sånt där. Då har vi fixerat en slags framtida prognos eller någonting sånt där. Men existensen är alla de här sakerna samtidigt i ett slags kollapsat enskildheter. Och då till exempel det som då styr oss människor allra mest är ju då att det finns en absolut gräns för framtiden. Det är det som vi kallar för inför döden varon. Det vill säga vi är så att säga finita varelser som inte lever för alltid. Så som med Platons perfekta cirklar eller trianglar eller vad det nu kan vara. Utan vi befinner oss hela tiden i en långsam väg mot döden. Vi måste hela tiden förhålla oss till detta, vår egen dödlighet. Detta inbegriper vår egen historia och vår nutid. Så är det, så att säga, detta är tillvarons mening. Nu har jag bara två paragrafer kvar. Det är lika bra att jag kör på dem så att vi hamnar på en kontenta eller en konklusion här. Så paragraf 6 är en paragraf som har ett väldigt bombastiskt namn. Paragraf 6, uppgiften att destruera ontologins historia. Så här säger då att historia är inte bara det som har hänt, så som vi tänker oss historien så här. Nu först kom första världskriget, sen kom andra världskriget och nu så här. Utan tillvarons förgångenhet löper alltid framför den. Så vi har en massa saker som har hänt i mitt liv och så vidare. Och den skiljer sig från vad som har hänt i era liv och så vidare. Även om det finns stora likheter. Vi gick i skolan och vi hade svenska lektioner och vi hade mattelektioner och sådana grejer.
så det finns likheter. Så denna förgångenhet löper hela tiden framför oss. Så baserat på mina tidigare upplevelser av att sitta i skolbänken och plugga matte, det ger mig olika saker och projektioner in i framtiden om vad detta kan vara. Så här. Baserat på detta så vet jag att den här pizzerian har godare pizzor än den där pizzerian. Så att när jag blir sugen på pizza så kan jag tänka mig och föreställa mig, så att säga, baserat på mina tidigare erfarenheter, vad som kommer hända. Detta då, alltså inte bara vad vi brukar kalla för historielöshet då, att vi tänker oss så här att ja, men vissa kulturer tidigare har inte haft några skriftkulturer, de har varit historielösa. Eller jag kan vara historielös om jag påstår någonting till exempel utan att ha läst min historia och så vidare. Utan i alla, så att säga, en aspekt av att vara till är hela tiden den här relationen till att någonting finns förgånget. Och detta gör då att den här möjligheten att vara historisk, det vill säga att ha det förgångna med oss in i hur vi tänker oss framtiden och nutiden, det är inte samma sak som då tradition, för det är snarare en ontologisk då. Så att som vi säger så här, svenska traditioner är att fira midsommar eller någonting sånt där. Då har vi någonting som är så här fixerat. Alltså hela poängen med en tradition är ju att vi så här säger att vi firar jul och vi firar midsommar. Eller traditionsenligt så på fredagar så har vi after work eller någonting sånt där. Då har vi fixerat någonting. Medan det här då att vara historiskheten i den ontiska meningen, så den relation mellan tillvaro och vara, är så att säga förutsättningen för att det här ska få en mening överhuvudtaget. Så att det inbegriper allt. Och traditioner då som vi hittar på och skriver i böcker och som kanske förändras och så vidare, det är bara någonting då liksom som vi fixerar. Jag hoppar över lite idéhistoria här. Så paragraf 7 är då det som länkar över sen till stora delar utav det som vi kallar för fenomenologi och hermeneutik och humaniora överhuvudtaget i dagsläget. Det vill säga undersökningens fenomenologiska metod. Och då så finns det den här då vi har ontologins historia, till exempel att Carl von Linné tänkte sig det levande på det här sättet medan Darwin tänkte sig på det här sättet. Och detta blir ju enkelt när vi så här sitter och läser gamla manuskript och så vidare. Vi kan visst försöka sätta oss in i tänkandet för just den här vetenskapliga disciplinen. Det är ganska enkelt att förstå vad Aristoteles tänkte om liv och jämföra det med Carl von Linné och jämföra det med Darwin och så vidare. För att där har vi så att säga tillgång till ontologier. Men däremot när det kommer till tillvaron, det ontiska då, så är någonting hela tiden så man ska säga fördolt för oss. Och då blir det så att jag snabbspolar fram ytterligare en här. Och det som då Heidegger målar ut här i paragraf 7 är den relationen mellan fenomenen och så att säga tolkningen utav fenomenen. Så fenomen är detta begrepp som man lånar från Husserl. Och grunddefinitionen av ett fenomen är att låta det som visar sig ses sådant som det visar sig utifrån sig själv. Och detta är en sån här fenomenologisk slogan som ibland sammanfattas med till sakerna själva. Det vill säga, olika fenomen i världen uppträder och visar sig för oss så som det är för sig själva. Och om vi följer den här fenomenologiska så ska vi så att säga tränga undan oss själva, våra idéer om någonting och låta trädet eller stolen eller människan vi möter så att säga visa sig utifrån sig självt. Det är den, liksom den första mest rudimentära fenomenologiska metoden. Att kasta bort våra förförståelser eller kasta bort våra fördomar om någonting och låta liksom tingen eller det som liksom visar sig på sina egna villkor. Men detta menar Heidegger då har några problem här.
Det vill säga det varandes vara. Det vill säga här är vi i tillvaron och sätt att existera. Det varandes vara, det här som finns, som i någon mening världen som föregår mig, det är förborgat för mig. Och det kan bero på olika saker. Till exempel att någonting ännu inte är upptäckt. Som typ när man på 1300-talet hittade ett dinosaurieskelett och så trodde man att det var ett monster. För det fanns ingen evolutionsteori som kunde förklara att det fanns dinosaurier för 65 miljoner år sedan. Då var någonting oupptäckt. Det vill säga att, och då liksom var det förborgat för oss att det här är en dinosaurie. Vi kunde inte veta någonting om dinosaurier på 1300-talet. För det var liksom inte upptäckt än. Det är en sån sak. Men framförallt, som menar Heidegger, så skyms, så att säga, vad världen egentligen är. Av att det hela tiden är överlagrat med en massa förståelser om hur någonting är. Så vi befinner oss i tillvaron och existerar. Men vi har ingen direkt tillgång till fenomenen i världen, eftersom de hela tiden är överlagrade med en massa förståelse. Så vi kommer liksom inte åt dem i sig, till tingen själva. Vi kan inte nå dem eftersom de hela tiden är överlagrade av betydelse och förståelse för oss. Så vi kan inte nå kaffet i sig. Vi kan bara nå kaffet i dess överlagrade betydelse, att det är någonting man gör i en kafeteria, att det är någonting som händer, som har en viss smak, som har en viss sammansättning, som har ett visst pris och allting sånt här gör kaffet tillgängligt för oss här i tillvaron. Men det är inte dess ursprungliga här. Det är inte det som är, så att säga, saken själv, kaffe. Det är väldigt svårt för oss att få tillgång till detta på grund av dessa överlagringar. På samma sätt som det var omöjligt för en 1300-tals människa att komma till dinosaurien som sådan, eftersom den fanns inte ens ett begrepp om, utan det där var överlagrat med en massa andra förståelser. Man trodde att de här skeletten var monster och hemska drakar och demoner och allt möjligt sånt här då. Och detta tillvarons fenomenologi, sättet som vi försöker ta oss an och begripa sakerna och fenomenen som finns runt omkring oss, är hermeneutik. Det är det som är, så att säga, den fenomenologiska hermeneutiken som Heidegger presenterar.